Linus Wahlqvist kant. Här kommer Kristoffer Telo. Yta för Eliasson som tar emot och skjuter in 4-0 för IFK Norrköping. Och man kör över HIK i den här första halvleken. Då har de gjort mål, alla de fyra mest offensiva spelarna i Norrköping. Niklas Bergkrot, Kalle Holmberg, Sebastian Andersson och här Niklas Eliasson. Lite tur med touchen som ställer den i målet, men mål som mål givetvis, och 4-0 minsann.